Foredrag heter ju att arbeta med sig själv. Och det är ju lite kontrasten till det vi hörde igår aftes som var Maja har ett uppe och med partiklar och tomrum och lite med de svära analyser med den åndliga materien. Den åndliga världen som är i tomrummet så att säga. Men det här fördrag är ju tänkt att vara lite mer jordboende. Och jag behöver fokusera på det praktiska, vad man kan göra i sitt eget liv. Och meningen är ju att man ska praktisera det. Själv de sväraste, mest filosofiska, de högsta analyser är inte skrivet för shows skull. Det är inte skrivet för det att man kan fascineras av att läsa det som är invecklat. Det är skrivet för det att det ska mynna ut i nästekärlighet. Var eneste år, var eneste sättning. Så det är klart att man kan fokusera på forskjellige ting. Jag vill gärna börja till att fortälla lite hur jag själv kom i kontakt med Martinus Onsinske. Och det var ju sådant att jag hade en god vän på den tiden vi läste samman, men han var uppdraget i ett religiöst gym. Hans far var adventistpastor. Och han var van till att umgås med personer som hade den religiösa uppväxt. Och, därför gick vi någon gång till ett kristet café, ett frireligiöst café som fanns i Göteborg. Och där traff vi en lite märklig man, alltså en ung man, han var i den samma ålder som vi den gång. Som han säger för det första att han var frälst, alltså människorna där de ville gärna frälsa oss. Men vi var inte intresserade i det. Vi talade om reinkarnation och det, så till sist blev vi smittot efter några gånger, men det är en annan historia. Men i alla fall den här man, alltså han var frälst men han trodde på reinkarnation. Så han avvek, alltså han var inte liksom de andra där. Och sen visade han mig Livets bok 1 med alla de titlar och alla de symboler där baby. Och jag blev ju mer intresserad och begynte att läsa omedelbart. Och upptäckte att det var det jag hade sökt. Men han var ju också intresserad i andra böcker. Så den nästa gång så gav han mig en teosofisk bok som hette Det vises sten. Och jag förstod att för han var det fascinerande att det var invecklat. Alltså det var nog i sig själv att det var svårt. Han kunde gott li att det var svårt och invecklat. Men jag läste den bok, men den säger mig inte rätt mig. Alltså det var ingen någon som helst i sammanlinje med Martinus. Så jag fastnade omedelbart för Martinus. Och jag syns inte säkert det var på jämnhöjd med den andra boken. Nu, denne man, själv om man gott kunde lida i som var invecklat, så var det inte det. Han var ju ett kärligt människa på många mål, men han var inte helt i psykisk balans. Och han hade väl också prövat lite med stoffer och den slags. Så det hade jag ju också på den tiden, dessförinne. Men sen han hjälpte oss att finna en lägenhet och allt möjligt. Men sen träffade jag honom inte så mycket mer. Vi hade inte någon kontakt. Men så har vi ett center i Varnhem i Sverige. Och där invigde vi den här Martinus flagg. För det var ju kursusverksamhet. Så det var en stor fest där i Varnhem i Sverige. Och då kom han där hem. Så jag var ju mig glad att möta honom igen. Men han fortalte mig att han hade haft svårt. Han hade varit deprimerad och
jag vet inte vad vi gick in på detaljer, men så säger jag, ja, men så må vi hoppa att det får bli att du nå. Ja, och jag vill gärna säga att jag håller med er det, svart till mig. Ja, på livmål säger jag, och jag är mig glad för det, att du kom till att visa mig den här livets bok, Martinus. Ja, men om det, hvis det ikke hadde vært meg, så hadde det vært noen annen, så. Ja, men så var det deg som gjorde det, sier jeg. Og det var jo deilig at vi fikk møtes. Men så noen måneder efter, på efteråret, så begikk han selvmord. Så det fant han druknet. Så det var en sørgelig historie, men det var den mannen som introducerade mig i Martinus. Lite för att belysa det här med att han var ju fascinerad av det teoretiska och det invecklade där. Men jag vill då säga att han allihopa var ett kärligt människa, kan man inte säga annat. Men det drejer ju sig om att praktisera det i det dagliga liv. Så det är inte skrivet kun för sjås skull. Men så kan man spöra sig, vad är det man egentligen kan göra? Alltså allt går ju på en måte automatiskt. Alltså man säger automatiskt, det är ju inte något maskinellt. Men det med karman och allt, så utvecklas ju vi organiskt. Och det är ju inte så att man kan lyfta sig själv i håret. Man kan inte bli en Kristus från en dag till en annan. När jag var lille så såg jag en på fjärrsyn en sortvid fransk film om Jesus, och jag blev mig betaget, och så önskade jag att jag ville bli liksom Kristus. Jag var mig imponerad, men för mig på den tiden betydde det att jag skulle anstränga mig, vara höflig mot näborna och de människor runt om. Men det var inte rätt länge, måske en halv dag eller något sånt. Så sa det att det kan man inte bestämma med sin vilja. Men och jag tänkte också att det är då synd att jag inte levde den gång som Jesus levde, så att jag kunde träffa han. Men jag fick ju träffa Martinus, och det var ju på den samma höjd, kan man säga. Så det är mig glad. Jag fick ju det uppfyllt på den måten. Men vad är det så vi kan göra? Ja, för det första må man vara klar över varhen man står i utvecklingen. Och där är vi lite forskjellige. Alltså det är inte så att man ska måla sig med alla andra. Man ska pröva att finna sin egen individuella plats i utvecklingen. Och därför är ju det där det som man ska arbeta med, det är ju utgångspunkten är ju där var man befinner sig i utvecklingen. Men vad kan man göra, vad kan man inte göra? Ja, vi har allesammans ett fält, ett arbetsfält, kan man säga. Vi har våra dåliga sidor och vi har våra bättre sidor. Och så är det de bättre sidor som man kan fokusera på och gå in för och utveckla vidare, så kan man pröva efterhånden att avveckla de dåliga sidor på den plats där man befinner sig. För det som är det riktiga för mig är måske inte helt det riktiga för en annan person. Och så är det någon tredje person som befinner sig någon annan ställ hen. Så det är mer individuellt när man först finner sin plats. Och sedan se, vad stort är mitt arbetsfält? Det ska ju inte vara allt för stort, för visst det är så att det är ett stort avstånd mellan ens goda sidor och dåliga sidor, så blir det en mycket stor spänning på det. Alltså så kan det vara att man får psykiska problem. Alltså, så helst ska ju det vara någorlunda rimlig avstånd mellan det dåliga och det goda sidan. Ja, vad är det så? Hur kan man hantera det hela? Ja, jag menar att vi är allesammans som en, vad säger man, gardner
Altså som, vi har et drivhus. Drivhus, det er altså vår egen mentalitet. Og så har vi nogle planter der, som vi skal sørge for. Og de skal få de bedste betingelser, så de kan vokse. Så vi kan se til at de får god jordbund. Vi kan se til at de får vann og lys tilstrækkeligt. Og man kan fjerne okrot. Det kan man gøre, altså, men det man ikke kan gøre, man kan ikke begynde at trække i blomsterne og planterne og tro at de vokser hurtigt på den. Det går ikke. Men man kan give det bedste betingelse i samarbejde med den naturlige vækst, som de har. De skal ha sin tid. For, altså, man kan ikke høste æble om foråret her i vores del af verden, for eksempel. De skal ha sin tid. Så man må jo acceptere at man befinner sig på en bestemt plads i udviklingen. Og det er jo ikke noen skam med det, fordi alle mennesker er lige som har vær. Lige så at noen som er yngre i udviklingen er mindre vær. Liksom noen som er 5 år gammel er ikke mindre vær enn en voksen menneske. Så alle har det samme vær, men alle befinner sig ikke på den samme plads i udviklingen samtidig. Det her er jo en meget kontroversiell tanke. Og for materialistiske mennesker, så det skal man måske ikke fortælle orden videre, for det kan misforstås. Men det er jo kun til for at skabe tolerans og forståelse mellem mennesker. Så med dette sagt, så vil jeg gerne vise nogle symboler og billeder. Og vi har jo den her første symbol, som er symbol nummer 22, den evige kosmiske organiske forbindelse mellem god og godhet som ett. Og her kan vi se at det er i den fysiske verden som vi genopvikler den kosmiske bevissthet. Den kosmiske bevissthet er det bærende fundament i alle de høje åndelige verdene. Men den skal fornyes hver gang vi går ind i en fysisk verden. Og nu er jo det som kæmpeperspektiv her, for vi har jo alle sammen gennemgået stadie i mineralriget, i planteriet, primitive planter, til mere udviklede planter, kursvisende planter, primitive dyr, indtil der hvor vi befinner os her, i tusindvis og atter tusindvis inkarnationer. Altså det er sådan et kæmpe perspektiv, det drejer sig om millioner år. Så lang tid tager det at udvikle bevidstheden, men det er jo ikke kun, kunne man ikke tænke sig at det kunne gå lidt hurtigere? Jo, ja. Ja, nej, fordi så ville vi ikke blive mætte på kontrasten til lyset i det åndelige verden, til særligheten og lyset i det åndelige verden. Vi skal jo opleve lige kontrasten, og vi skal blive mættede, for vi har en gang haft længsel efter mørket. Fordi hver gang så begynder jo et nyt eventyr. Så det her er Guds sekundære bevidsthed. Her er altså omskabelsesånen. Og her er det rigtige livet i det åndelige verden. Her har alle kosmisk bevidsthed, her er alle dobbeltpoler. Men her udvikler man sig til mand og kvinde, til han og hun væsen. Og det er jo den kosmiske tekniken for at fremkalde mørket. Men vi ser jo at godommen er nærværende hele tiden og hjælper os og giver os impulser. Vi har et forsyn her, som giver impulser, og vi kender jo de mest vigtige impulser for os. Det er jo den gamle og den nye verdens impulser, og de tre testamenter. Og det tredje testamentet, det er fullbyrelse. Så nu skal vi klare os på egen hånd hele vejen frem til kosmisk bevidsthed. Og det var ikke så længe, for man har tænkt at vi har allerede genomgået millioner av år, så er det kun 3000 år tilbage. Altså i kosmisk perspektiv er det ikke ret meget.
Men det betyder inte att alla ska ha den samma tid. Alltså de som allredan nu har en human mentalitet och som är kärliga människor behöver måske inte 3000 år. 3000 år är för flertalet människor. Så några kommer lite tidigare. Och så om man täller på antalet inkarnationer så är ju det för dem som behöver 3000 år så är det måske 20 inkarnationer. Och det lyder måske Maja alligevel. Men en inkarnation kan ju synas att livet är rätt långt. Men i ett kosmiskt perspektiv är det Maja Hurtig. Och allereden innan, alltså det närmaste århundradet så vill vi komma att uppleva en stor förändring hela tiden. Men det tar ju styck tid innan man blir helt färdig. Och här har vi den symbolen som visar så att det är den nya världens impuls som ska tränga igenom. Och den övertar styrningen. Så den gamla världens impuls med de gamla världens religioner, det är ju på väg att försvinna. Så kan man tycka, synes att det är något som alligevel är mer religiös i det. Men det är ju liksom dödsrökningar, vad säger man på dansk? Alltså, ja, dödskamper. Fordi världen är på väg att bli sekulär. Människor, det begynner att gå mer och mer upp i materien. För det många har ju varit fattiga och det har varit sult och allt möjligt. Och de ska ju bli mättade på att leva, att ha det gott materiellt. Och vi vill ju också ha det gott materiellt framöver. För det är ju inget förkert med det. Men det är ju det som är huvudsägen i livet. Men det är ju en betingelse för att man kan tänka på annat. Så att man må regna med att fler och fler människor de får lära sina religioner. Och det är ju på den måten som man kan bli mottaglig för det nya tanken. Ja, vi har ju denna bild också. De här symbolerna hänger samman nämligen. Här har vi jordmänniskans bevissthetskategori. Och så kan man säga att det här representerar den nya världens impuls. Det är ju detsamma som i så på den förrige symbol, alltså detta fält som blir större och större hela tiden. Det är ju ingen symbol som kommer att ligga, alltså om 200 år så har det rökt sig här. Det är ju någon som är fast statiskt, det är en dynamisk symbol. Här har vi den gamla världens impuls. Så det är några människotyper som är influerade av den nya världens impuls och några av den gamla världens impuls. Då ska man huska på att de människor som är influerade av den nya världens impuls inte nödvändigtvis är mottagliga för det tredje testamentet. Det är nog att de inte längre kan tro på de gamla religionerna. Så hör det till de människor som är mer influerade av den nya världens impuls. För de har utvecklat intelligensen och födelsen så att de inte längre kan tro på dogmatiska förklaringar. Och så har vi det som ställer veckan tro. Och därför ska det, alltså man ser balansen mellan födelse och intelligens. Intelligensen är den gröna farven. Så det är några människotyper som har mer intelligens än födelse och några som har mer födelse än intelligens. Och så är det de som har en jämnbördig balans i mentaliteten mellan födelse och intelligens. Och det här är ju de födelsesbetonade, det är ju också människor som är intresserade i konst och det är människor som, men det här, det kan vara forskare och det kan vara förrättningsfolk och så vidare. Generellt sett kan man säga att det är det här två första kategorier som är mest mottagliga för det tredje testamentet. Och dessa kommer lite senare för det intelligensen är lite vajen. Man blir materialistiskt inställd. Så på samma måde så finns det människor som kan tro. Enten tror de allereden eller också är de mottagliga för att bli frälst eller gå upp i en religion. Och det kan ligga fem förbrydare som blir frälsta och omvända och så vidare.
Men vi må jo forstå at fordi mennesker befinner sig på forskellige utviklingstrin, så er det nødvendigt at det bliver en motsætning mellem de som har evne til at tro og de mennesker som har forladt, som ikke længere kan tro. Og det er jo det som ger ophov til intoleransen i verden. Jeg mener, her har vi det samme som på den første symbol, eller på den med altså Guds ånd og vannene. Her har vi lyset også. Så kunne man tænke sig, hvorfor kommer lyset ikke ind til jordkloden? Hvorfor står den i brand? Den ille brand? Jo, det er jo fordi den intoleransen som findes mellem mennesker. Mellem de mennesker som tilhører den nye verdensimpulsen og de som tilhører den gamle verdensimpulsen. Især. Det kan være andre konflikter, men det er jo de mennesker som har den moderne tänkning, altså jordene, det er modern tänkning, kritisk tänkning. De kan ikke forstå hvordan man kan tro på Bibelen bokstavligt, for eksempel, eller på Koranen, eller på någon annan religiøs skrift. Men det er ikke bevisst om at det någon gang er nedlædende og fortrykker mennesker som befinner sig på måske i andre lande som har mer religiøs tro. De mennesker kan ikke forstå hvordan man kan leve med en moral som ikke passer med de religiøse skrifter. Altså for dem er det vigtigere at leve efter de religiøse skrifter. Men de forstår godt nok at det har blivet uretfærdigt behandlet av de mennesker som har mer intelligens og kommer videre i utvikling. Og så blir det en konflikt mellem disse parter, for de kan ikke forstå hinanden. De forstår ikke at de befinner sig på forskellige utviklingstrin. Og det skal jo ikke være noget privilegium. Så begge de parter er krigisk indstillede. Men så finns det jo selvfølgelig en tredje kategori som ikke strider i det hele taget. Men hvorfor har Martinus tegnet denne symbolen? Det er jo ikke for det at man skal stemple mennesker hvor de befinner sig i udviklingen. Det er kun til for at skabe toleransen og forståelse med de mennesker. Ikke for at man skal måle sig selv og slå sig selv på brystet. Men det er også interessant at tænke sig at hvorfor kommer lyset ikke in? Ja, det er liksom om foråret så kommer det et højt tryk i vejrutsiktene. Nu kommer det et højt tryk, nu blir det sol og nu blir det forårsvarme. Nej, hvis man bor ved kysten kommer det slet ikke någon varme. For så kommer det tåg opp. Og hvad er det for tåg? Ja, det er jo alt det kolde vann som blir fordampet och så blir det kallt och så blir det ingen sol. Och det är liksom det ofärdiga sidor som kommer upp. När lyset kommer in så kommer människans ofärdiga sidor upp till överflöd. För det ska rensas ur. Hvis det inte kommer upp så kan det heller inte rensas ur. Så det är förklaringen på den symbolen att det blir liksom en slagskygge. Jag vill komma in på det här koncentrat av de forskjellige arbetsområden som vi kan gå i gang med. Men som sagt, det är individuellt hvordan det passer. Och det mest elementära det är ju förhållandet till medmänniskorna. Det täller ju också Jesus om. Han kommer inte tälla om så många mer. Men det gäller ju än, alltså att man ska älska sin näste som sig själv. Och det, måske var det gamla testamentet mest man tänkte på det judiska folk. Men nästen är ju inte kon. Det kan vara samaritan, det kan vara, alltså det är alla medmänniskor. Det är ju inte kon de som bor i Skandinavien. Man ska älska alla. Och där gör ju man så gott man kan. Vad betyder det att älska? Ja, det betyder ju att man tänker på sin näste, att man
ha en tjänande inställning till sin nästa. Och på vilken måde kan man tjäna? Alltså man kan, det är ju inte det att man ska slida och i sitt ansikte sveda, och det är ju inte det att man ska ordvaska sitt eget liv. För så går ju man åt vad man bär för en tyngd, allt för tyngd bör. Men det är ju det att man har sin nästa som intresse. Att man nyder av att se andra människor glädje. Och då är det att vi har ju fått till livs i den protestantiska uppdragelsen att egentligen så är det här livet kunde förbereda sig till det nästa livet i paradiset, och det är inte så viktigt att man ska bli lycklig. Men det är alltså någon missförståelse, för det är självföljligt. Ska vi besträva, alltså ska vi söka efter att bli lycklig, men vi kan bli lycklig tillsammans med alla andra. Och det är ju det som är nästa kärlighet. Det är när man skriver sin lycka på bekostning av de andra som det inte är kärlighet. Så man må hela tiden tänka på, är detta någonting som man kan glädja andra med? Och alla har ju något att bidra med, så man kan göra andra lyckliga på många forskliga mål. Det är inte ensartet. Så självföljlig motsättningen till nästa kärlighet är ju våldelig, ett värmord som är våldeligt, eller att man ska ut i krig, eller att man ska hämna sig och allt i den sidan. Så den som älskar sina medväsen och kan se god i allt, den kan ju inte häda eller hämna sig, för så häder man godom i verkligheten. Men vi har ju också det här med förhållande till dyr. Och då skrivs det ju Maja, det är fler och fler människor som intresserar sig för det här med vegetarisk föda och så. Men man ska ju vara lite skeptisk till allt som skrivs. För jag har ju hört många människor som påstår att de är vegetarer. Men är det i verkligheten inte, för de spiser kurd någon gång emellan så. Visst man är vegetar, då spiser man inte animalisk föda i det hela tiden. Man spiser heller inte fisk. Så är man inte vegetar. Men det är ju för att man ska döma andra. Men man må ju tänka på, alltså jag tror stadigväck att det är 9,5% människor som stadigväck spiser animalisk föda i världen. Det är kun en liten bråkdel som är vegetar. Men det växer ju. Och fler och fler människor intresserar sig för det, och unga människor, de tänker mig över det. Och det är ju mig lättare nog för tiden att få någon vegetarisk att spisa. Men det är ju inte kun det här att man slaktar dyr i tusenvis, i miljonvis. Man har fabriker, man har koncentrationsläger, var man hemrätter dyren. Alltså allt det där frukter det är, men det är också, vi utnyttjar ju dyren på många, många forskjelliga måter. Vi ska ha det till, ha tøj som man lever av dyren, och man har vivisektion som Martinus ställer om, och alltså man menar att människan kan bo i dyren som de vill. En gång så var det ett människa på en resa som spurte mig, varför är du vegetar och varför spiser du inte kött? Så jag menar att dyren är inte till för oss, för att vi ska spisa deras leme. Och så menar, vad ska vi så med dyren till? Så med, ja, de har ju sitt eget existensberättigelse. De lever ju inte kun för oss, de lever ju för sin egen skull. Ja, det var han inte enig med mig om. Men vi må ju tänka på att det är yngre bröder och systrar i utvecklingen. Och de har ju sin utveckling, och de ska en gång också få en mänsklig bevissthet. Och det är inte till för att vi ska slakta och mörda och dräpa. Det är ju kosmiskt sett livet som har ju värld, men det befinner sig på primitiva utvecklingsställning. Så där finns Majus i till det.
Men vi, så har vi også det her med forholdet til makro- og mikrokosmos. Og det har jo Martinus især skrevet om i to bøger. Den ene er den ideelle føre, og den andre er jo bisætning. Så bisætningen, det er jo ikke noen kedelig bok på sist. Det handler ikke kun om begravelse, som vi vet som har lest den. Jo, når man forstår at alt er levende, så har jo det betydning hvordan man lever og hvordan man tænker. Nu heldigvis så er det mange som går op i miljøtænkning, at man skal jo ikke skabe dårlige betingelser for jordkloden. Selv om man ikke er bevidst om at jordkloden er en levende væsen, at vi lever inden i jordklodens organisme. Så det der med miljøforurenselse og alt sammen, det er klart at det er godt at man tænker lidt over det, og at man ikke smider skid i vannet. Og, altså det vil jo ta et stykke tid inden det bliver orden på det der og kommer i balans, når man blir mer og mer bevisst. Det kommer også medicinstoffer i vannet og så videre. Nu har Martinus visst gått någon gang nevnt det, at fordi jordklotet er en levende organism, så når man håller op med alt det her, og altså at man ikke tænker på og sørge for jordklotets helbred, så kan jo jordklotet helbrede sig selv, ligesom om vi får et sår, eller vi beskærer os selv, så i bedste tilfælde så bliver vi helbrede med tiden, fordi kroppen er ikke mekanisk. Vores leme er ikke mekanisk. Derfor bliver jo det, når man holder op med de her dårlige ting, så vil det komme i balans relativt hårdt igen. Så det er jo ikke ødelagt, det er jo måske ikke så forfærdeligt, som det ser ud til. Men i hvert fall, det er godt at vi bliver bevidst om det. Og det er jo så at det finns en sammenhæng, hvordan vi opfører os overfor jordkloden, og hvordan vi, hvilken værmåde, hvilken livsstil vi har til makro- og mikrokosmos. Og det er klart at om vi har en dårlig livsstil og drikker måske spiritus eller tar stoffer eller ryger, eller om vi spiser med masse kød og så videre, så skaber det jo det meget dårlige livsbetingelser for mikrovæsenene i vores organisme. Og det er jo på til alle mulige sygdomme. Og der findes jo også et sammenhæng, det er jo ikke kun den karmen, altså for eksempel med tobaksrygning, så kan man få sine lunger ødelagt. Og så siger Martinus, at om man dør av lungekreft, så er det ikke kun, det stanser ikke der ved, det kan fortsætte i det kommende liv. Og man kan få altså besvær, som har med det at gøre, selv om man ikke har den vanen i næste liv. Men man kan godt tænke sig, at det ikke kun den kammeren, at man kan blive syg. Det er også det, at man kan blive født i et område, hvor det er meget forurenselse på jorden. Så det er ligesom, at man skal komme til at opleve, hvordan det føles for et mikrovæsen at leve i de ydre betingelser. Så der findes altså en sammenhæng med den værmåde, som vi har overfor makrokosmos, og det er jo jordkloden især, og også det med atomkraft, og så er det som Martinus mener, en afsporing. Det er jo fullkomligt sindssygt, at man skal opbevare affald i flere hundredtusinde år. Altså, jeg forstår ikke, hvordan det er roligt at tænke på den måde, men i hvert fald så har vi også det ansvar som får syn for vores mikrovæsen. Og så siger Martinus for eksempel, når vi tænker positive tanker, lyse tanker, så inkarnerer jo det tilsvarende mikrovæsen som godt kan lide og være i tanken. Og omvendt så er det som så, at om vi for eksempel drikker spiritus,
så inkarnerar sådana mikroväsen som gott kan li och leva under de betingelser. Och därför är det också svårt att hålla upp, för de mikroväsen som finns där, de vill ju gärna bli vid och ha de betingelser. Så det tar styck tid innan det kommer nya mikroväsen som inkarnerar, som passar till de nya tankar då vi ändrar vår vän. Men det är också de positiva tankar som är viktiga, och det skapar sundhet och helt bredd. Alltså om man har mycket depressiva tankar och är mörk till sinnes, så skapar det mycket dåliga livsbetingelser, så kan det göra att man också blir syk. Martinus säger för exempel att om man ler mycket så blir det solskin i mikrokosmos. Vi måste huska på att organfunktionerna, alltså det inre i kroppen, det är naturen för mikroväsen. Så är det levefunktionerna för jordklotets välkommande, det är vår natur. Ja, så har vi den sexuella polförvandling. Och det är ett svårt område. Vad ska man så göra där? Att man blir påverkad, vi förandras alla. Vi är ju nära så äktenskapliga i det som vi en gång har varit. Det är lite forskelligt från ett individ till ett annat, men allivel, vi förandras hela tiden. Och Martinus berättar att om ett par generationer så vill människor inte längre kunna leva på den måden som de lever i det. Och så ska det finnas analyser, så ska det finnas förklaringar och vägledning för de människor. Och det är därför man kan gott säga att det Martinus har skrivit om polförvandling är en kosmisk sexuell upplysning. För där finns ju en kosmisk moral för de människor som ständigt lever i äktenskap och de som gärna vill leva i familje och skaffa barn. Och så finns det en moral för de människor som begynner att bli färdiga med det. Och det är den samma moral. Man kan inte blanda det här två moralsystem utan att det blir klur. Alltså man kan inte på en gång pröva att överhålla det äktenskapliga lovet och sedan tro att man kan vara fri för en annan kosmisk moral. Det är ju inte så att alla människor nödvändigtvis må giftas. Och det är inte alla människor som passar och skaffa barn. Man kan leva som fri, men så ska man inte sätta barn till världen och man ska inte lova innan en ting som man inte kan överhålla. Men det betyder ju heller inte att man inte har ansvar för de partner som man kommer i kontakt med. Så det finns, man kan vara fri om det är gensidigt, om det, men vi kommer ju att efterhånden att bli mer och mer självständiga. Vi kommer inte i framtiden, kommer vi inte leva i parförhåll i det hela taget. För när vi begynner att få ämne till att älska alla utan undtagelse, så finns det ju inte någon grund längre till att man ska ha en favorit, så speciellt parförhåll. Men i det så kan man mycket lätt bli alene och följa sig ensam. Om man inte har någon nära vän. Och det finns ju också forskjellig slags äktenskap. Det finns ju friare former där med vänskapsäktenskap. De mer äktenskapliga människor har ju en tendens till att man väljer en partner. För det första som är motsatt kund, men det ska också märkas att det är en motsatt kund. Så det ska vara så stor forskel som möjligt. De mer primitiva män, det ser ju mycket kvinnliga kvinnor, och omvänt, de primitiva kvinnor ser ju mycket manliga män. Och de lever ju tillbaka i instinkten. Men så är det ju så gott i ett mellanstadie där, att det kan gott vara att man har kommit lite längre fram i utvecklingen, men allivet så är man partner som är primitiva, för det märkes forskeln, alltså man ska ha forskel mellan man och kvinna. Och så visar det sig att man inte är på böljelängd mentalt sett. Och det ger ju några livserfarenheter som leder fram till att man måste komma till att välja människor
som är på den samma metallbuljelängd. Så att man har något att snacka om. Så det gick om den instinktiva attraktionen. Men så är det måske att så har man, är man med fälles på det mentala området, men så har man måske inte den sexuella attraktionen. Så det må man regna med, och det är naturligt. Det betyder inte att man ska söka en ny partner hela tiden. Men vi kommer till Sverige där hvor vi vill bli frie. Och det är också så att man begynner upptäcka att man kan bli attraherad av sin egen kund. Och det kommer ju alla orden undertegelse som en övergång till, till den fullkomna allkärligheten. Där hvor vi kan ha en manlig och en kvinnlig organism. Så alla genomgår ju ett stadium hvor man fortrinsvis hvor man är homosexuell. Och det är inte något helt med det, men man ska inte komma in på det. Helst inte för man är färdig med det äktenskapet. Så vad ska man så göra i polodvikningen? Ja, först och främst är det som att förstå hur det pågår. Vad det är det sker. Mänskliga idéer är mer förvirrade. Men man ska måske inte göra som mig. Man ska kunna finna vad är naturligt för mig. Vad är det riktigt för mig? Vad är det mest kärligt och harmoniskt? Och man ska inte göra andra för tre. Det är det där som. Sedan kan man inte säga, man kan inte förvandla sig själv med vilja. Ja, så har vi det här med tankelivet och tillgivelse. Jag har allereden nämnt det här att tankarna har en stor betydning också för helbredning. Och tillgivelse, det är ju att man, när man lär sig och förstår att alla människor är forskelliga. Och befinner sig på forskellige trin i utvikling. Ikke på det att man ska måla sig själv och sammanligna sig själv med de andra. Men att man förstår varför människor är forskellige. Och att jag själv skäver mitt liv i varenaste sekund. Och att aldrig någonsin kan, något kan komma ordfra. Det kommer genom andra levande väsen, men det kommer aldrig någonsin. Åsägen finns inte i den yttre världen. Martinus har ju den sjove bemärkningen att det är liksom postman som kommer med de regningarna för det jag själv har köpt och så blir jag mig så för det jag tror att det är postmannens skyld att jag får de regningarna. Men det är jag själv som har köpt till det. Så han är ju kun en mellanhand. Alltså han är ju Guds redskap. Så man ska inte, det är kun hundarna som blir vrede på postmannen. Så vi må ju förstå att vi kan inte uppleva något som helst som vi kan sen har skapt. Det kommer genom den yttre världen. Men det är ju kun när vi förandrar oss själv och tänker annorledes som vi också förandrar världen. Och förandrar omgivelserna och möter de människor som är måske lite mer behagliga. Så tillgivelse. Att man lär att tillgive, det är ju en god övelse. Man ska ju tillgive för det att man förstår att ingen kan i ett givet ögonblick vara annorledes än man är i förhåll till den eviga fortid och i förhåll till vem man vill bli i framtiden. Alla vill ju bli Kristusväsen. Själv den värsta mördare och bandit vill ju bli Kristusväsen. Och Jesus Kristus själv och Martinus har allesammans börjat myndiga och banditer. Alla genomgår de forskjelliga städer, men inte samtidigt. Så det är kun en alldeles forskel. Så när man förstår det att, att de människor som beter sig obehärligt kan inte vara annorledes. Och jag möter dem kun för det att jag själv har skapat betingelserna. Och de får ju sin karma, det behöver man inte tänka på. Det står ju i Bibeln, livfrem, att hämnes igen mina älskliga, för hämnen är min, säger Javé. Så själv i Gamla Testamentet finns det att man inte ska hämna sig. Ja, vi har ju samfundets ordvikling och där finns ju mig och säger till det. Men det tror jag visst bestämt att Jens ska tala om i aften, eller inte? Ja. Men jag kan ju nämna, grundprincipen är ju det att
allt det som alltså egoismen vill ju försvinna och istället kommer osjälviskheten. Allt som har osjälviskhet vill segra och allt som är egoistisk vill försvinna. Och det är representerat ett två forskjellige motpoler i samfundets utveckling. Men då ska ju man förstå det att ingen är sort och vit. Och det är inte ren kultur, det är blandat med gott och ont. Men principiellt sett, alltså man generaliserar, kan man säga att statsmakten den står för osjälviskheten och privatmakten den står för själviskheten. Det är ju för det att man kan inte överleda till privata människor och sörja för att allt blir rättfärdigt fördelat. Det visar sig att det är omöjligt för man är egoistisk. Och, men det där kan ju lösas på många bättre mål. Och så beskriver Martinus den här samfundsutvecklingen i 12 trin. Ja, vad ska vi så göra själv? Ja, vi kan ju inte förändra världen politisk om man har, alltså man kan ju stämma och sånt där, men det är ju mer begränsat. Och i framtiden vill det måske inte en gång bli politik som är baserad på stämmerätt, för det så är ju det de som är mindre tal, de får inte sina intressen tillgodosedda. Så det är ju inte meningen att det ska bli diktatur, men den demokrati vi har i det, den kan inte bli rättfärdig. Ja, så blir man måske skuffad och säger man kan inte göra något som helst. Världen är allever och det är alltsammans galt i världen. Nåja, men man kan ju skäva det samfund runt omkring sig själv. Alltså där var man befinner sig i sin familj, bland vänner, på sin arbetsplats. Så kan man pröva att vara den gode kosmiska kommunist. Och det finns många måder att vara det på. Alltså man kan ju se till att pröva att vara rättfärdig överfor de närmaste människorna. Och inte tro att man ska ha privilegier som de andra inte har. Det kan man göra och praktisera. Men man kan ju inte förändra världen, men man kan förändra sig själv. Så allt drejer som befinner sin individuella plats i utveckling som jag sa tidigare. Och man kan ju lära andra människor att känna genom att lära sig själv att känna. Så man må ju koncentrera sig och bli bevisst om det här. Och här har vi ett medel som är det allra främsta magi och medel till att bli bevisst om sig själv. Och att man blir uppmärksam på allt som man upplever i livet är Guds tale till oss. Det där att vi ska lära och be, att bönen blir populär igen och godomen blir populär igen. Det blir ju den när vi inser att det finns inte något som helst i livet som inte är en bön. Alltsammans är ett samtal med godomen. Men vi är ju inte bevisst om vad godomen säger till oss. Vi uppfattar det kom som alltså omtrent som man tänker sig att det lilla barn uppfattar en massa lyd, men det förstår inte vad det betyder. Och vi upplever livet utan att förstå att allt det vi upplever har en betydning, det är Guds tal till oss. Och så må ju vi lära det spår och känna som godomen beror, så att vi själv kan besvara det talet. Att det blir en kommunikation på högintellektuell nivå. Så Martinus skriver någonstans att hela livet är en språkundervisning. Att vi ska lära Guds språk. Så förstår man att bönen är inte kun det som man gör i lönekammaren. Men det är viktigt nog. För det gör ju att man blir mer bevisst i det andra livet. Alltså i vårt liv och upplevelse. Så bönen är ju den lia vägen, den kortaste vägen till kosmisk bevissthet. Och det är ju inte nog att man ber en eneste gång och så ser man det hjälp i rätt mage. Men det är ju det att man ska göra det till en vänne och utveckla talent
så att man blir mer och mer bevisst i livets samtale. Och det tar ju ett stycke tid, men man vill upptäcka att det sker ting. Om man är uppmärksam och tänker sig om och tänker efter, så vill man säga att ja, det var inte någon tillfällighet att jag mötte den och den, och att det skedde att jag upplevde den begivenhet. Det är ju inte något som helst som är tillfällig. Det faller ju inte stöv nog till golvet utan att det är Guds vilja. Allt är ju ifölje det kosmiska lov. Det finns ingen undertagelse. Det är inte så att det finns något som är karma och så finns det något som är tillfällighet. Äntligen är allt lovmässigt kosmisk kemi, som Martinus säger. Eller också så är allt tillfälligheter. Men så ville hela själva med ett enaste stövfnof fall tillfälligt till golvet, så ville hela universet gå i stycken. Så många fel kan det inte vara. Om jag lyfter mitt lillfinger så påverkar det hela det ganska universet. Så allt är sammanflätet. Och hur kan det vara? Jo, för det att godomen är allestädes närvarande. Det är inte något som är, det är en organism, det är kull och blod. Så vi vet ju gott att man kan ju se att man klipper sitt finger är, så ser man jag har ju all den övriga lemmen, så det gör det inte något. Det är klart att om jag har ont i ett finger så påverkar det hela min livsupplevelse. Allt hänger samman. Och därför är det så viktigt att lära och be. Men man ska komma väck från det där att tro att bönen är något som att man ska önska sig ting från julenissen. Det ska vara ett högintellektuellt samtal. Och man kan gott tala om allt möjligt. Och man kan få tillit till godomen och fortäller det mest hemliga ting, för det är alligevel synligt på det vanliga plan. Så man behöver inte vara bange, för det är som den bästa vän. Och till sist så blir ju godomen så levande och verklig som mina närmaste vänner. Och godomen blir i verkligheten den bästa vän. Så med detta har jag prövat att lista några av de arbetsområden som man kan gå igång med. Men självfølgelig så må man vara klar over hvor vi har vores grænse, og at man kan ikke forsere udviklingen. Men det er også det et trick for at lære sig selv og kende hvor man står i udviklingen. Det er at om man anstrenger sig for lidt, så føler man sig doven och slö. Och alltså man har inte gått för det att man alltså det ska ju vara en viss ordförning. Och om man gör för mig, så vill man förr eller senare komma till det stadium hvor man känner att det är som att man tränar för mig bodybuilding, alltså man orkar inte, man får det dåligt, man blir deprimerad och så blir man och ser skuffet. Tänk vad jag har gjort för alla de andra. Och jag får inte något som helst igen. Ja, det är också det att man måste huska på att det vi gör för vårt medmänniska, det kommer måske inte tillbaka liv från den samma person. Det kan komma från något annat håll. Så tänk, men jag är skuffet. Tänk allt som jag har gjort för dig. Du har inte gjort något för mig. Och så tänker man inte på att det är ett människa där som är mig kärligt och som gör massor för mig. Det är ju lika mig om jag får tillbaka det goda som jag gör från den personen. Varför ska det vara från den personen när goden har ett annat redskap? Så det är också att man ska tänka på en annan måde. Och det är också gävekultur. Det är ju det vi snackar om här. Man gör ju det inte för att man ska få något igen, men man får något igen. Så det betalar sig att vara god. Och det är ju det som hela det här världsbilden går på. Att det betalar sig att vara god. Det betalar sig med all kärlighet. Och det är universets grundton. Alltså tackar jag för det.
Ja, det var dig. Ja, hvem var det først? Det var Conny. Altså, jeg er glad for, at du taler om det der med, at jeg har gjort noget godt for dig, og så vil jeg have det igen. Og jeg har tit tænkt på de her ting, at det er ligesom, at så er vi henne i den, der hedder øje for øje og tand for tand. Godt nok taler vi mest om det, når du laver noget dårligt for mig, så skal jeg lave noget dårligt for mig. Men det går jo også den anden vej. Ja. Når du laver noget godt for mig, så skal jeg også lave noget godt for dig. Så den der form for gæld, så jeg oplever virkelig, den går begge veje. Hvad har du til det? Nej, så bliver jo det forretning, kan man sige. Ja. Altså det man gør, forventer man sig nok til i gengæld. Men det er jo liksom Jesus siger, at når man ger noget med den ene hånd, så skal ikke den andre hånd videre. Men man kan forvisse sig om man er opmærksom, at det kommer tilbage, at det kommer igen. Så vidt man ikke har fallit på sitt karmakonto, så ska man måske sätta in lite pengar först innan det kommer tillbaka. Men jag måste säga att jag själv har märkt i mitt liv att allt kommer tillbaka. Alltså man behöver inte vara bange. Så allt kommer i livet. Johan? Du nævner, at bønnen skal være en høj intellektuel samtale med Gud. Ja. Kan du give nogle eksempler? Eller kan du? Høj intellektuel, det er modsætningen til, at bønnen er høj intellektuel, det er modsætningen til, at man hele tiden har et godt forhold, som går ud på, at man ber om, en masse ting og gave og altså, det er jo ikke, tænk om man har en god ven, og alt drejer sig om, at man skal udnytte den der gode ven. Så nu skal jeg låne penge, nu skal du hjælpe mig med det, og det er aldrig noget tal om noget andet. Når vi er gode venner, så i bedste tilfælde, så taler vi om alle mulige ting. Man kan tale med gode, men man har alle mulige ting, ligesom man taler til sin nærmeste ven. Og der findes jo ikke hemmeligheder. Selv den bedste ven, der kan det findes hemmeligheder, vel? Altså man tør ikke at fortælle alt, som man har oplevet eller tænkt på. Men til godommen kan man ikke have hemmeligheder, og man behøver ikke være bange for det. For det godommen kender os til bunds, så forsvinder jo all den frygt. Altså høj intellektuel, det er jo at det er jo ikke det, at det skal være at teoretiske analyser, men det er at det ikke er det primitive, at man ønsker sig ting eller ting. Ja. Sonja? Jeg har to spørgsmål, må jeg godt? Ja. Du siger, at vi reinkarnerer og går igennem planteriget og dyreriget. Ja. Har vi oplevet hele vores udvikling fra planteriget til dyreriget her på den samme klode? Ah ja. Nej, ja. Ja, og så har jeg et andet spørgsmål, men det er om noget andet. Okay. Så jeg venter. Ja, men så tager jeg bare bagefter. Ja, om vi har udviklet hele vejen her på jorden, det har vi ikke, ifølge Martinus. Vi kom ind til jordklotet på en tidspunkt, hvor det var muligt, at det fandtes en organismetyp, som kunne bære den bevidsthed, som vi havde fra det andre leve. Og det er klart, at det findes jo någon sannhed i Darwins evolutionslære, men det kunde bli att där tror man att orsaken till den biologiska evolutionen ligger i att kroppen förändras av någon anledning tillfälligt, och så är det det som överlever bäst, och det utvecklar en bevissthet i vissa tillfällen, inte alltid. Det betyder, at kroppen kommer først og bevidstheden senere. Martinus vender det helt om. Så det er bevidstheden, som udvikles, og derfor udvikles kroppen, fordi den skal passe til bevidstheden. Og det er også klart, at i naturen, der er det som overlever. Så det er jo kampen for tilværelsen. Nu er jo det, at man tror, at
All udvikling drejer sig om kampen for tilværelsen. Det er derfor vi har det konkurrenssamfund som vi har i dag. Va? Att man ska klara sig själv. Och, men nu går vi in i en annan fas. Vad det drejer sig inte om och kampen för tillväxt. Det drejer sig om kampen för att vara till glädje och välsignelse för alla. Men så, och en annan forskare är ju att man tror att det har varit någon form för encellige dyr i vannet där och så har det utvecklats. Men det genomgår ju, det finns forskare utvecklingsspänare. Och det finns ju, jag är lite om alla fiskar, men det är ju foler och det är insekter och det är sådana krybedyr. Kaul. och så har vi paddedyr som vi tillhör. Så det är många, många forskjelliga variationer. Man går inte igenom alla de utvecklingsspänen, man följer sin egen utvecklingsspän. Och de fåglar och insekter, de vill ju bli människor på en annan klod. Alltså, och vi har inte varit planter och dyr på den här klod. Men vi har kommit in här på ett visst stadium. Och de insekter och fåglar, de vill ju... alltså, de planter och dyr som finns på jorden nu vill inte bli människor på detta klod. Alltså, de vill bli flyttet till sina egna klod. Så man kan gott säga att många dyr är liksom gäster här på jorden. De vill inte bli här på evigt, så kommer ju det andra. Så det är liksom klassesälsprincipet. Alltså, man har klassesäl. Det är därför det ser ut sådant att myrorna inte utvecklas på miljoner år. Men det är ju inte samma individer. Vi har klassesäl, det här är myrklassesälen. Och så kommer myrorna och så går det igenom och så kommer det och flyttas över till den högre klassen. Så kommer det nya in hela tiden. Så det är på ett visst stadium som det befolkar jorden. Därför ser det ut till att det inte utvecklas. Ska vi ta det andra spörsmål? Ja. Det andra spörsmål är om homosexuella. Ja. Du säger att, eller jag hörde att du säger att vi ska allsamma uppleva det på ett eller annat tidspunkt. Ja. Ja. Homosexualitet, för vi blir dubbelpolade. Ja. Kan du fortælle noget mere om det? Altså, nej, mit spørgsmål er det derfor, vi oplever så meget homoseksualitet, eller så mange mennesker være homoseksuelle? Ja. Eller hvad? Ja, homoseksualiteten er jo noget, som breder sig. Og det er jo fordi, at det er flere og flere mennesker, som kommer ind i den ægteskabelige generation. Og det er jo dobbeltpoliteten. Og helst skal jo man var helt färdig med det äktenskapliga liv innan man blir så dubbelpolet att man väljer att vara med sitt eget kön. Men det kan ju gott vara att det kom lite tidigare för några människor. Men Martinus han beboade ju att allereden på sin tid att det blev mer och mer sedvänligt det här att de kan gå ut offentligt. I vart fall i vår del av världen så är det tillatt. Och det finns ju många afrikanska städer och det är fängsel och dödsstraff. Så man ser ju att länderna befinner sig inte på samma höjd i utvecklingen. Men han ser också att det blir, man kan se homosexuella som dansar med hinanden och ord, alltså att vissa kärtegn och liksom heterosexuella kan göra. Men det gör det ju allerede nu, så det gick ju mer hårt än Martinus ställer om, ja, i och för sig detta århundrade, men man kan se tendensen allerede. Så det blir mer och mer väldigt, men det har ju inte nog med, alltså det är mer gott med det pride parader och allt tillsammans för att det väcker uppmärksamhet och kanske även tolerans. Men det är ju inte meningen att man är det en övergångsfenomen kan man säga, för man behöver ju inte liksom klä sig i tåg för att markera och så de mest utvecklade homosexuella det kan man nästan inte märka
For det er jo kærlige mennesker som ikke går ord med det som andre mennesker ikke kan forstå. Altså, det er jo meget mer diskret. Men det er klart at jeg synes at det er godt i hvert fall at man at det bidrar til den tolerans, at mennesker forstår at det er ikke noe sykdom eller det er ikke noe galt i veien. Det er en naturlig utvikling. Så. Ja, det var først. Må jeg lige spørge til det svar? Er der nogen form for lidt afsporing inden for det homoseksuelle? For at de bliver endnu mere næstekærlige også, fordi de er så hurtigt udviklet på den ene bo i den anden bo eller noget. Altså vi ser jo inden for homoseksualitet, både hvad mænd og kvinder angår, at der er ydergrænsen for f.eks. kvinder, yeah. De meget mandlige klædt og mandlige udseende eller påværende, yeah. Mm-hmm. Og deres partner er meget kvindelige ofte. Yeah. Og lige sådan med mændenes side, at der er nogle homoseksuelle, der er meget, meget feminine, næsten overreagerende feminine, så, yeah. som mange, altså kvinder, der er meget feminine, slet ikke vil være sådan. Yeah. Er det noget afsporing eller en del af udviklingen i den homoseksuelle? Man skal jo være forsigtig med det ord avsporing, men det er klart at når man opplever at livet blir meget mørkt og besværligt, og man skal begene på sine medmennesker, så er det en form for avsporing. Men det er jo især hva Martinus beskriver i Livsbok 5, en kategori med overdrevet feminine menn og overdrevet maskuline kvinner. Men han benytter ikke engang ordet homoseksuell. Lägg märke til det. Han skriver ikke at det er homoseksuell, men han skriver at det finns mennesker som har fått en forseret utveckling. Og så er det män som er mer feminine än vad kvinnor i allmänhet är, och kvinnor som er mer maskuline än vad män i allmänhet är. Så de kan ju oppleve altså at det blir olykkelig og så videre. Men i vårt samfund så har vi prøvet å åpne litt for toleransen, så er det mye lettere å leve i vårt samfund. Og så om man har den toleransen, så de fleste homoseksuelle, vil jeg nok påstå, har ikke helt forlatt måske det her med parforhold og ekteskap og at de nogle vil også ha børn og så videre. Det er jo et socialt eksperiment, kan man sige. Man skal jo helst være færdig med den. For den virkelige homoseksualiteten har ikke med det at gøre, men de fleste homoseksuelle er nok hverken mer udviklede end mennesker i almindelighet, men heller ikke afspurgte. Det befinner sig midt imellom. Så de er ligesom alle andre, fast de på sin vis, de har andre seksuelle præferencer. Det var en tanke, fordi jeg igennem mit liv har haft en del homoseksuelle venner, også i familie, og der har bare været så kæmpe forskel i deres forhold. Jo, det er jo det også. Jeg har bare undret mig, at om det kunne være inden for den seksuelle udvikling, at der så noget er noget ekstremt. Jo. Adfærdsforskelle. Ja, ja. Jo, det er jo det også. For jeg synes ikke, der er så... Altså, det kan jo være ret, men... Man vinder jo ikke noget på stemplerne som afsporet. Altså, det er jo kun vist det at hygiene for sig selv og andre. Der finns jo en definition på hvad det er afsporet i 1789. 1789. Det er den franske revolutionen i... Det er altså, der skriver Martinus at alt som ikke er til gene og sånt her, så er det ikke noget galt. Så man skal ikke, ja, han siger jo, altså alt det her begrebet er jo relativt, han siger at kusset er i forhold til dyreriet en afsporing, når man bruger kusset. Fordi det er høj i lemme i det enpolede. Så det viser frem, så det er en afsporing, så jeg har en fra dyr, ikke? Det er sjovt. Ja. Tak.
Jeg skal lige, der er flere forskellige, der er fire, der venter. Jeg skal lige se, jeg tror, at det var Hanne som den første. Har du noget med det? Nej, det var... Nå, var det her? Okay, så er det dig. Værsgo. Kan man være klog uden at være intelligent? Hvad siger du? Kan man være klog uden at være intelligent? Ja, altså så skal man definiere, hvad man mener med intelligent og klog. Ja, altså, om man definierer sådan, at man kan være klog uden at intelligent, det mener jag, fordi att vara intelligent är att man har måske utvecklat sin intelligens till att man har styr på en massa ting och alltså man är måske videnskapligt akademiskt ordandet och kan alltså formulera ting och få det samman. Men det är inte säkert att det betyder att man förstår som man är. Så jag har en primitiv bild, ett primitivt bild här på intelligens och födelse. Alltså det är, alla bilder är primitiva, men det måske kan det hjälpa lite att förstå. Det har hjälpt mig i alla fall. Så, om man då tänker att man har en lägenhet eller ett värelse. Och så har man, alltså livserfarenheten är som möbler och alla de ting man har i lägenheten. En födelsedominerad människa har en massa ting, alltså massa livserfarenheter, födelsemässigt livserfarenheter. Men har måske ikke ämnen till att rydda upp. Så det är allt, det är genom orden i lärligheten. Man kan inte rydda upp, man har massa ting, man har massa livserfarenheter. Den intelligensmässigt dominerade har en fantastisk ämne till att rydda upp och en fantastisk orden, men har måske inte så många ting. Alltså för intelligensen, det är ämnen till att få allt på plats i orden. Men vad hjälper det så om man inte har något livserfarenhet? Så intelligensen, det är alltså en ämne till att strukturera de livserfarenheter man har. Men det säger inte om hur många livserfarenheter man har. Så därför är det inte säkert att man förstår. Så man kan vara intelligent och dum. Alltså, eller man kan inte förstå. Så det är riktigt då. Ja. Jag tror det är Hanne så. Da jeg valgte at analysere mit behov for at sætte anderledes i bås, fandt jeg ud af, at det meste, jeg kunne svinge mig op til, det var at kalde dem småfrustrerede. For når jeg kiggede på dem, det var ønsket om børn, det var ønsket om ægteskab, du nåede næsten at få det meste sagt. Men det, som jeg synes er det aller mest væsentlige, det er vores behov for absolut at skal sætte dem i bås. Det er det, jeg møder, når at vi snakker homoseksuelt. Selvom vi er så åbne, og vi er så tolerante, og vi er så frie, og vi kan det hele. Og så alligevel, man kan se, hvordan der rykker i os, når vi sådan skal snakke om emnet. Vi er jo ikke helt fri for at være berørt op. Men det er jo det. Med hänsyn till homosexualitet, att det är ju att, man, att vi lär att se mänsket istället för könet. Och det är ju egentligen en kärlighet som rättar sig från ett människa till ett annat människa. Men så är det att visst det är två forskjelliga kön, så är det något som är i vägen. För så minner ju det om det gamla. Där var det baserat på egendomsprincipen och på de forskjellige roller der. Så det er jo ikke den slags. Og Martinus skriver lige frem, i den evige verdensbilde, tre fortexten til symbolen 3 og 30 skriver han Maja om polforvandlingen. Det er lige så godt og lige interessant at læse som i Lides bog 5. Og måske bedre, for så bliver man fri fra alle de der bogstaver. Alltså det är ju något forkert med det bokstäver som Martin också skriver, men det som är forkert och galt menar jag är att man bor i bokstäver för att pröva att stämpla människor. Alltså det är ju kommer strukturering av stoffet. Så det, man kan nästan anbefalla att man läser i där det är vid världsbildet 3 istället för, vad var det nu jag ville säga? Sätter människor i bås?
Ja, jo, men det var ikke det. Ja, jo, det, altså han beskriver det på en annan måde. Jo, han menar att homosexualiteten är den form för sympati mellan människor som mest liknar allkärligheten i det högre världen. För där finns inte två kund. Så därför ska vi kunna vara glädje för att det undviklas. Ja. Der er tre, der venter. Ja. Jeg er fine. Så skal vi lige finde ud af at gøre det retfærdigt. Mm. Jeg tror, vi tager Jan Schultz. Ja, altså, jeg ved ikke rigtigt, at det er... altså, inden i mit hoved, det er, nu skal formulere, det er ret vanskeligt. Ja. Men altså, grundessensen er, hvordan kan man vide, om man er ved at indvikle sig i karma, eller om man er ved at afvikle karma? Altså, hvis der nu er en mand, der låner mig 1000 kroner, og jeg ikke kan betale, hvordan kan jeg så vide, om jeg afvikler karma, fordi han tidligere har skyldt mig 1000, eller om jeg indvikler mig selv i ny karma, fordi at jeg ikke har kunnet betale? Eller ved du, om det kan fælles? Jo. Jeg vil lide de 1000. Altså, man kan jo ikke... Man kan ju inte gå in för och tänka på det som man har gjort tidigare eller alltså det är ju ingen, alltså man ska ju vara koncentrerad om det som man gör i ögonblicket. Och för att förstå karma så måste man förstå alltså man tänker många gånger måste varför rammer sig det eller det. Men det är ju inte sådant man ska förstå karman eller sin skävde. Det är ju bättre att man koncentrerar sig om hvordan kan jag finna en väg mot lyset. Alltså, hvordan kan jag förbättra min skävde. Det är ju mycket bättre än att spekulera om vem man har gjort tidigare. Eller så. Men det som är kompassen... eller fyren som visar om jag är på väg till något gällt, det är ju samvidigheten. Och samvidigheten kan ju vara forskellig odviklet, men det är ju vår inre kompass. Så man märker, och det, man ska ju skälna mellan samvidigheten och skuld och skamfölelse, för det är inte detsamma. Det är ju för det att man ska följa det de andra förväntar och menar är det riktiga. Det är alltså man ska ju tänka, vad menar jag själv är det riktigt? Vi ska ju bli fria från flockbevissthet och vad det andra menar. Och så samvidigheten där kan gott visa om det är något galt. Men så kan man också benytta bönen. Martinus benyttade ju bönen för att spöra godomen, vad ville Jesus Kristus ha gjort i denna situation? Och så fick han svar. Så om man bor i bönen och sin samvidighet och sover måske en natt innan man träffar beslutningen, så kan man inte göra mig mer. Men det är gott nog. Ja. Det är två i parbladet. Conny? Ja, det var i förbindelse med det här med den intellektuella och den følelsesmässiga. Fordi så skal det op med. Lidt højere. I forbindelse med det intellektuelle og det følelsesmæssige. Men jeg har oplevet via nogle foredrag og sådan noget, at der findes for eksempel 9 forskellige intelligensformer. Der er den sociale, den følelsesmæssige, og så er den matematiske og den hukommelsesmæssige og så fremdeles. Så man kan ligesom se, og sådan er det jo også inden for de følelsesmæssige. Så det er jo svært at dele dem op i de her to kategorier, enten at man er hovedhovedet, eller så er man et ordensmæssigt. De er jo delt op alt sammen. Ja. Men Martinus prøver jo at gøre det så enkelt som muligt. Ja. Men i forskningen prøver man jo at gøre alt så kompliceret som muligt. Ja. Og Einar? Ja, jeg tror også, at det der med dobbeltpolighed og enkeltpolighed. Altså... Det at udvikle dobbeltpoligheden, det vil jo sige, at man nærmer sig alkærligheden.
Og der kan man se, at der er et trin, hvor man tager fejl af mange homoseksuelle. De forelsker sig i et menneske i deres samme, i samme køn. Mm. Og det er ikke alkærlighed, men de er alligevel et trin på vej. Yeah. Men det er noget, som altså, de misforstår deres situation. Yeah. Men altså med hensyn til at selv, altså de homoseksuelle forelsker jo sig på samme måde som de heteroseksuelle, men det må man forstå, man kan ikke kræve mere av homoseksuelle mennesker i det än vad man kräver av heteroseksuelle mennesker. Och det är också det vi är, det att vad har de för modell? Vad är det som de ska efterlina när de inte kan Martinus analys? Så prøver jo det at tilpasse sig samfundet på den måde. Ja, vi har fået videre, at det bedste og naturlige, det er, at man bliver gift og lever i ægteskab, og at man skal have børn og så videre. Så det er jo også et socialt tryk på dem. Men det er også det, samfundet har måske tolerans, at man kan være homoseksuel, men det har måske ikke tolerans for at det homoseksuelle lever på den måde, som är det naturliga för det homosexuella stället, nämligen att man inte har en partner utan att man har alla möjliga partner. För om man älskar alla så behöver man inte leva i parförhåll. Men så säger man att pröver kring en gång, de håller inte fast vid en annan, det är med alla möjliga. Och så blir det fördömt. Men det är ju verkligheten ett tecken på att det har begynt att bli frigjort för det äktenskap. Så på en måte så tvingar man ju det homosexuella att leva primitivt än vad som är naturligt för det homosexuella stället. Men självfølgelig, det passar ju gott in för det att de flesta har stället ämne till förälskelse. Och då kan man inte kräva mer av dem än av andra människor. Ja, siger Jens Jernik noget om det der med moral, hvis man bare skifter partner hele tiden, så er det ikke noget med, kan du huske, du sagde noget om det der med, når man skifter partner hele tiden, fordi man elsker alle væsener, så kan man bare have sex til højre og venstre, fordi det er jo alkærlighed. Siger Martinus ikke noget om det der med moral, koden, kodex? Altså problemet, jo, problemet i det, det er jo at man kan ikke være sikker på, at den, som man er partner med, ikke bliver forelsket. Og man har jo et ansvar, man skal ikke gøre andre mennesker kære. Men om det er frie mennesker, som har den samme indstilling, så er det jo ikke noget i veje med det. Så længe man ikke, at det er noget med, at man skal have børn, og det, så skal jo det helst holdes inden for ægteskab. Og man kan jo tro, at man er fri. Men så visar det sig alligevel att man blir jaloux eller att man gör någon kere. Men det hör ju framtiden till. I framtiden så problemet är ju att vi befinner oss på vitt förskörlig odlingsställning. Och också det att vi inte är bevisst om var vi står här i odlingen. För man kan tro att man står på ett annat ställe i odlingen än vad man i verkligheten gör. Så man ska ju vara mer bevisst. Men vi blir ju friare. Och det är ju, alltså någon gång i privata sammanhang så har ju Martinus nämnt det att en gång så vill vi ha nya partner hela tiden. Och det är helt okej när alla har den samma önskan. Men det hör framtiden till. Och det är ju på det homosexuella stället. Jag vill säga innan jag ger det till dig, Johnny. Det är ju sådan att med tiden så forsvinder forelskelsesevnen jo. Mm. Altså Jesus var jo ikke forelsket. Han var ikke forelsket, det kunne Martinus jo ikke. Så forsvinder, når den forsvinder, så det er ligefrem proportionalt med jalousievnen. Når forelskelsen, når de med væsener, der ikke kan blive forelsket med, heller ikke blive jaloux med. Mm. Er det korrekt? Jo. Sådan er. Og det der med, at der kan man jo også se på, jeg har nævnt et eksempel før, jeg er healingsmassør, ikke? Der havde jeg en homoseksuel mand, jeg skulle massere på et tidspunkt for mange år siden. Så kom hans partner, og jeg skulle hente ham og i venteværelset.
Og han var rasende på mig, jeg forstod sgu, hvad han foregik til. Og så tænkte jeg, det var fordi han var jo jaloux på, at jeg havde masseret hans partner. Men bare der havde diskokollaps ondt i ryggen. Og, altså, jeg tænkte bare, de kan jo være ligesom alle andre mennesker. Han var rasende over det, han var gået til massage hos mig. Men det kunne jeg jo ikke vide noget om. Altså, det viste jo bare eksemplet på, at der var jalousien jo helt på plads. Jo. Det blev virket 100%. Jo. Men man kan også se, at de tendenser, de blev jo forstærket i nordtiden, fordi at de homoseksuelle har ikke nær så mange at vælge mellem, som de heteroseksuelle. Så når man en gang har truffet nogen, som man kan passe sammen, eller som man kan har det godt at være sammen med, så det er klart at man har tilbøjeligheten med at holde fast. Fordi hvis man mister den, så blir det vanskeligt att finna en ny. Man har ikke det samme og ovalg. Det kan da lige så godt være heteroseksuelle, der har sådan. Ja, men de heteroseksuelle har jo i hvert fall, de fleste er jo heteroseksuelle stedet, så det er mange flere at vælge mellem. Det er vel det stedet, jeg nu. Ja, er det lige en relation til det her? Ja, og så siger til homoseksualitet. Ja. Jeg kender nogle homoseksuelle, og det er nogle mennesker, der arbejder meget for sine medmennesker, så de er måske en lille tak i udviklingen med mig. Og det, jeg har observeret, det er helt korrekt, det du siger, det sociale tryk, det gør, at man finder en partner, som man er sammen med. Seksuelt, men jeg kan også se, at der er en skelnen, det der seksuelle, altså, der er den seksuelle del, den fysiske og så videre, men der er også noget andet, for jeg kan også se, at det her mennesker elsker alle. Det er som om, han går på gaden, og han kan se, og det er jo ikke fordi, han er tiltrukket af disse mennesker, men han har virkelig den der sikkert smukt menneske, og ja, hvis han kunne, så ville han være partner med alle på en anden niveau, men samfundet og hans egen moral gør, at han er nødt til at holde på det her. Men han kæmper også med jalousien, fordi det her med at være bundet, i virkeligheden, når man så var fri måske og havde mulighed for at elske alle, så var jalousien der så ikke længere. Jeg ved det ikke. Jeg fik bare den tanke. Helt rigtigt. Altså, det ville blive sådan, at som Martinus ser at den kosmisk bevidst, han elsker jo virkelig alle, men det betyder ikke at han trives bland andre. Han trives ikke bland sårige mennesker og mennesker som er mørke til sinnes. Men han trives med alle mennesker som er positive. Men man kan alligevel elske alle. Og så ser han, det er nok at man ser en bild i avisen, va? På ett menneske, så kan man føle en varme. Så man kan føle den varmen for ett menneske som man er. Jeg vil lige sige en ting. Det der med Martinus, han var jo meget højtudviklet selvfølgelig. Og han måtte jo dæmpe sit lys, for folk blev forelsket i ham jo. Ja. Altså, det har man jo også selv ansvaret for, at dæmpe lyset. Og det gjorde han jo. Ja, allerede i sin barndom og ungdom så kan han godt lide at komme mennesker tæt ind ved. Altså, han var jo kærlig menneske. Men så fortalte han, at så fik han onde øjne. Hvad er det for mærkeligt, at han er så kærlig? Så han var for mig kærlig. Og det var jo langt før han fik kosmisk bevisning. Så lærte han, at han måtte dæmpe. At han kunne ikke opføre sig sådan, som var naturligt for ham. Ja, var det der? Ja, vi skal lige huske Johnny. Eller noget. Ja, ja. Johnny? Et kort spørgsmål, Johnny. Et kort spørgsmål. Det er ikke et spørgsmål. Nå, okay. Kosmisk niveau. Det tror jeg. Kosmisk niveau. Det er en dejlig ting. Så har jeg lagt mærke til med homoseksuelle. Der er noget, der hedder plan. Og der vil jeg kalde det et plan af hysteri i et ægteskab. Hvor de er meget forvirrede, hvor de ligesom er meget hysteriske og jaloux. Det er også det, I siger. Jeg kan godt tænke mig at tage med til et bryllup. Jeg husker, at min kone og jeg var til et bryllup, og så ligger jeg mærke til, at jeg sidder ved siden af en mand. Normalt er der en kvinde på hver side, og han var et ordentligt kraftbrød.
Han havde jakkesæt og slips på. Og siden af ham, der sidder så også en mand med jakkesæt og slips. Men han var meget lille, ligesom mig. Ham, der sad derhenne. De var altså åbenbart gift. Det havde jeg ikke lige forstået. Men det var de. Og de sad og skændtes ved bordet. De to, lagde jeg mærke til. Og det var noget af en kontrast, jo. Så jeg synes, jeg oplever, at homoseksuelle, som er nævnt her, at de er meget som jaloux på hinanden. Fordi han sad jo og snakket meget med mig om kampbrødet. Da vi så kører, skal væk fra det her sådan, bryllup, så kunne vi få lov at køre med. Og så var det en underlig ting, at jeg sætter mig på bagsædet, fordi han siger ham her, det store kampbrød, vi to sætter os på bagsædet, ikke? Jeg tænkte, hvad er det nu? Min kone skal sidde foran, og jeg skulle sidde sammen med ham på bagsædet, ikke? Det var lidt underligt. Og så sad de og skændtes. Han var jo chauffør, ham den lille, hvor vi skulle sættes af. For ham der, den lille mand der, han ville jo ikke, han var jo farmand. Han gav jo ikke at køre hele vejen hjem til os. Næh, jamen det kan du da godt, sad ham den store og sagde til den lille mand. Så det endte med, at vi blev sat af sammen lige nede ved motorvejen. Så kunne man så få vej hjem. Det var selvfølgelig midnat eller over midnat, ikke? Men sådan et ægteskab, sådan noget at blive bøse, det tror jeg ikke er særlig sjovt. Det er virkelig synd for dem. Og det mener jeg også, Martinus siger. Så det var lige en forhold. Okay. Bob har en kommentar til det. Jamen, så var sådan en som direktør for Danmarks Radio, Land Jan Lundmer, jo heller ikke er det særlig sjovt, for han er også en partner af samme køn, eller sådan en person som stifteren af Alternative, Uffe Elbæk, heller ikke er det særlig sjovt, for han er også en partner af samme køn. Så altså, jeg vil godt vende tilbage til det, Hanne sagde, det der, at det ligger i os at sætte mennesker i bås, men det kommer vi ikke særlig langt med, for man kan ikke generalisere på den måde. Nej, jeg tror også bare, at jeg vil sige, at der er ingen forskel på det der med, at blive bøse og så have det rart. Altså, de fortsætter i samme niveau, bare med et andet køn. De fortsætter med kampen. Jeg synes, de er smadderflinke, og jeg synes også, at de er patentlige. De laver kunst med alt. De er dygtige. Så jeg kan sagtens se på det, og jeg synes, det er fint nok. Okay. Jeg vil lige sige, bare så, vi skal have lov til at tale om det. Og Bob og Jacob? Jamen, jeg vil gerne bare handle op i det der, vi siger de. Fordi det er altså ikke sådan. Jeg har inde i min nærmeste bekendtskab fredag en ung mand, yngre, unge bort til mig i hvert fald, han er næste generation, han er 40 år nu, og han har været homoseksuel siden han blev bevidst. Og nu har han fundet den sødeste pige, og på barn. Altså, det der med at sige, at de er skudt i kasser, det er godt nok nogle kasser på huller i dig. Fordi vi gør det kun svært for os selv og dem ved at rubricere. Ja. Så jeg tænker, dømmer ikke. Okay, du har ventet rigtig længe her. Ja, det er det. Ja, nu er dig. Okay. Jeg er fuldt enig med det, du sagde der før. Men jeg tager lige lidt først. Jeg har været gift. Jeg har 6 børn. Først 3 piger, og så 3 drenge. Og den midterste af de drenge, han hedder Peter. Han er 40 år i dag. Og jeg kom så igennem nogle ting, sådan at jeg var på Grønland. Så da jeg kom hjem, så var min kone gravid med en mand fra Kurdistan. Og så blev jeg gift, og så var jeg alene med de børn i 17 år. Så jeg havde de børn inde på livet. Og så flyttede jeg, jeg gik konkurs og flyttede til Haverslev. Og så kom min mor på besøg en dag, og så da hun gik, så sagde hun, du skal komme til onkel Jules fødselsdag. For jamen det gør jeg da også. Ja, for din fætter, han kommer også. Og hans ven. Nå, hvad er det for noget? Ja, han er jo bøsse, sagde min mor. Så. Og det gik jeg og tænkte over 1, 2, 3 år. Og jeg havde jo så Peter, der på det tidspunkt var 13 år. Og når jeg var i skolen, der havde jeg sådan papir med hver gang, og der var igennem 14 år, der skrev jeg op 4 gange om året, hvordan Peter han var. Og alle steder fik jeg at vide, at han var så behjælpsom over for de svage. Han hjalp dem altid. Og da han flyttede til en anden skole, da han var 13 år, så var pigerne helt vilde med ham. Og der var en, der
der vil følge ham hjem. Ja, værsgo. Og så kan de komme hjem til døren. Nu er jeg hjemme, sagde han. Men jeg vidste jo ikke noget om noget. Så da jeg var nede i Albanien og Kosovo, hvor jeg personligt hjalp 40.000 muslimer med forskellige ting, så ringer jeg hjem en aften klokken 2 efter arbejdet og ophører. Og så er det en sviger, som sagde, ja, du kan lige så godt få det at vide, din søn han er bøsse. Og det havde han fortalt juleaften til min ekskone, og hun græd. Jamen, jeg elsker dig alligevel, Peter, sagde hun så. Og Peter, han er så bøsse. Og det var jo ikke nemt at komme til at snakke med ham. Jeg passede jo stadigvæk mit arbejde, men nogle et år eller flere efter, så kom jeg hjem jo. Og, eller så kom jeg hjem og talte med ham. Og så sagde han, det vidste han allerede, da han gik i skole. For han hjalp alt muligt, og når drengene de spillede fodbold, så sad han og snakkede med pigerne. De var helt vilde med ham. Og han havde altså været så kærlig hele tiden, og så for 7 eller 8 år siden, der blev han så gift med en mand, og bor på Frederiksberg. Det er en læge ned fra Barcelona, og de har det godt sammen. Og han elsker faktisk alle, undtagen lige mig. Og så havde jeg et spørgsmål. Jeg synes, der er mange mennesker, som jeg har mødt på Klint, ja, alle mulige steder, også her, som bare falder til ro, fordi vi får jo alle kosmisk bevidsthed, så vi behøver ikke at gøre en hel masse alligevel. Og det kommer om 3.000 år, så det er jo snart. Men det tror jeg bare ikke på de der ting. Hvor står det, at vi alle får det, og at jeg tror, at nogen bliver flyttet et andet sted hen, og jeg tror ikke, det tager 3.000 år, når nu vi skal have for eksempel muslimerne med. Står vi et sted 3.000 år? Ja, det, Martinus skriver at det tar 3000 år for flertallet har oppnått kosmisk bevissthet. Men det kan godt være at det går litt hårdere i livet, fordi han har altså beskrivet det så at det skal rommes. Så han har måske sagt 3000 år, men det kan være litt kort. Altså, det er ikke umulig, men i hvert fall. Ja, hvor begynte du? Ja, jo, men det finnes jo mennesker som måske ikke kan nå være med i denne udviklingen, for det går for hurtig. Men da hørte jeg som et eksempel, men det finnes jo flere eksempler, men altså for eksempel kannibaler og sånt, men det finnes jo ikke rett mange. Men han nevnte Idi Amin, som var president i Uganda på den tiden, som det påstås at han hade mänskedelar i kulskäpt. Nu vet jag inte om alltså det finns ju fake news och man vet inte om det är riktigt, men visst det är riktigt. Och alltså Martinus hade inte bok sin kosmiska bevisning på det, men om det var riktigt det han hade hört eller läst i avisen, så ett sådant människa behöver mer tid för att få kosmisk bevisning. Det kan inte nå på det sättet. Jeg mener, det tager mere end 3.000 år. Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Det tror jeg. Fordi det er alligevel 20 inkarnationer for det som er lavest udviklet. Det sker mig på 20 inkarnationer. Man skal også regne med, Per, at de der krige... Ja, Per tror ikke på det der med de 3.000 år, siger han. Man skal jo regne med, at Martinus har forudsagt, at der kom han to, muligvis tre verdenskrige mere. Eller andre steder siger han, der kommer tre, eller to, måske tre. Så det er mellem to og tre. Det vil sige, at verden kommer til at gå igennem ganske voldsomme ting. Lidelseserfaringerne for menneskeheden bliver jo enorme. Og det beskriver han jo i nogle steder. Det er jo ganske voldsomt. Og det betyder, at når man går igennem den der lidelseserfaring, så opbygger vi med lidelseserfaringen. Og det gør de jo også. Han siger, at den tredje krig kommer i Arabien og Afrika. Vi kan se den under Anmars, ikke? Og det kommer jo til at blive meget mere tamme, end de er i dag. Det er jo klart. Det kommer jo af sig selv, og det gør vi jo også. Alle sammen. Så derfor kan man jo godt forudse... Man kan jo forudse på tyskerne, for eksempel. Lad os tage et land, der er landekarma, ikke? Mm.
tyskerne har jo været hammerdygtige til at føre krig. Stort stærkt folk har ført verden i krig 2 gange. Og det er jo det land i Europa, der er flest pacifister i dag. Man omdanner de dygtigste krigere i Europa til de bedste pacifister. Jeg kunne taget under 100 år. Det, og det er meget tankevækkende, at det er det, der sker. Og det kan jeg sagtens forestille mig. Araberne må jo producere de næste 200 år en masse pacifister. Selvom de er ret krigeriske. Altså, det vil jo blive pacifister. Ateister, altså. Ja. De vil jo også forlade det. Altså, man kan godt tænke i dag, at det går galt, og det gør det sikkert også. Men det bliver alligevel, der kommer et vendepunkt med det. Tænker jeg. Det er bare, hvad jeg selv tænker. Men 3.000 år frem i tiden. Hvis nogen tænker 3.000 år tilbage, 1.000 år før Jesu. Ja. På den tid er der faktisk ikke sket ret meget. Og der er 1%, der er vegetar nu. Hvordan bliver 100% vegetar? Ejner, kan du lige give et svar på det der? Ja, man behøver ikke tro på, at der går 3.000 år. Det er fuldstændig ligegyldigt. Martinus forlanger jo ikke, at vi skal tro på det, han skriver. Men udviklingen vil gå sin gang alligevel, lige meget hvad vi tror eller ikke tror på. Vi skal bare have tålmodighed. Og stole på gode. Jeg tror lige, Sonja først. Ja, fordi han spurgte noget om, du spurgte også, hvor skal de hen? Altså, den kosmiske bevidsthed, hvis vi kommer derhen alle sammen, er det på den samme planet nødvendigvis, eller er der en mulighed for, at dem, der er bagerst i køen, at de så bliver flyttet hen til en anden planet, fordi jorden skal? Jo, det er jo rigtigt nok, at et mindre tal måske blive flyttet og få opleve sin udvikling på andre planeter. Men flertallet hører til jordklodens hjerne, altså vi hjerneceller i jordklodens. Mänskligheten, den nuvarande mänskligheten, hører sammen. Vi er altså en enhet som de fleste vil udvikle sig sammen. Så. Og de mennesker som allerede nå er nålunda humane, det vil jo ikke være 3.000 år. Det går meget hurtigt. Ja. Så må man bedre forstå den forskel. Anne? Må jeg have lov at vende tilbage til seksualiteten? Det er et emne, som optager mig en levende. Når vi nu er så mange, der skal leve på egen hånd, så synes jeg, at det bliver spændende at se, hvordan vi håndterer det rigtige tabu. Enagteren og kammeratseksualiteten, jeg synes jo, det er vejen frem og løsningen. Jeg slipper for at skal have skadedyrsantest i den ene lomme, et testresultat i den anden lomme, fordi kammeratskabsseksualiteten indebærer jo en vis risiko for smittefare. Ja, men vi skal jo komme med. Luk munden, Jan. Det var bare som munden. Halle, det jeg glemte å si, det er jo at framtidens sexualitet, den bygger ikke på samleie. Den bygger på caretime sexualitet. Så vi skal jo efterhånden vekk fra samleiet, og så blir det ikke det samme med smitte og den slags. Nej, det er ikke helt 100%, at vi kan undgå smitten. Men tabuet, folk i min alder har uden undtagelse fået at vide, det var hænderne over dynen. Enagteren er jo så det, jeg mener, ikke? Det er hænderne under dynen. Men det er et tabu. Ja, stadigvæk. Som faktisk, altså som i min verden er langt værre end det med homoseksualiteten. Det har vi jo så gradvist efterhånden vendt os til. Ja, det får os ikke sammen til at hæve øjenbrynene. Det der med enagteren, det får os til at hæve øjenbrynene. Men det vil forandre sig. Ja, vist. Hvordan vil det forandre sig? Ja, det er jo som Martinus siger, to generationer eller noget, så kan vi ikke længere leve på den måde, som vi gør i dag. Vi mennesker skriger og råber, fordi vi lever på en anden måde, så skal det være en opplysning til. Og det er jo det kosmiske analysen om polforvandlingen.
Hvordan kommer vi så til at leve om 200 år? Ja, altså, når man det bliver, altså ægteskab bliver det generationer bliver kommer videre, og flere og flere mennesker, de bliver selvstændige og lever ikke i ægteskab. Men så skal vi, oh, når vi kan sætte børn til verden, så er det ikke samlevet, som er det bærende. Vi må lære os at have seksualitet på andre måder. Så. Til det du sagde, Hanne, der mener jeg, at seksual oplysning, at unge mennesker, når i skolen får en meget bedre viden om deres krop og deres seksuelle udvikling, så de også får en større accept af, at der er også en tilfredsstillelse af sig selv. Jamen, det er super, super. Hvad skal jeg gamle kone gøre? Ikke? Jeg er nødt til at lære mig selv. Jamen, det er jeg har på mange måder. Ja, der hvor den kasse er med den slags oplysning, der er ekko, der er tomt. Ja, for jeg fik ingen bagage med. Nej, det kom jeg til at lære mig selv. Os. Men det synes jeg, at det er det der fremskridt. Ja. Det er det, der giver. Altså, vi må jo blive så stændige. Vi skal jo selv tage initiativet til min tur. Bob? Ja, for Hanne. Nu er det ikke et godt råd eller et eller andet, men... Nu må det være, så klima er godt råd, det er mig, der vælger, om jeg vil tage imod det, eller... ...ni eller masturbation, eller hvad man nu kalder det, så er det vigtigste faktisk tankerne. Fordi hvis du begynder at ligge med hænderne under dyn og tænke på en anden person... Der er jo enig med dig, 100%. ...til det, så er det faktisk åndelig voldtægt. Den kører jeg ikke. Der går energi. Nej, det passer ikke. Den kører jeg ikke. Så må du køre Ingemars. Den er med ind til min, så den kører jeg gerne. Sådan. Altså, det kan aldrig nogensinde bli noget galt, om man tænker kærligt på et andet menneske. Det er ikke noget voldtægt. Fordi, tværtimod forklarer Martinus, at så kan det menneske, hvis det er afspændt, opleve et lys og varme, som kommer ind i auran, når man er afspændt. Man kan alltid tænke, at tænke kærligt på et andet menneske kan aldrig nogensinde bli galt. Aldrig nogensinde. Jamen, er det kærligt at tænke, at man har samlet med nogen? Er det kærligt? Jo, det kunne det være. Eventuelt så er det ikke risiko for, at man får børn eller bliver smittet eller noget. Og at man gør noget kære, fordi det er jo frit på rådlige planer, det er frit. Så. Ham jeg tænker mest på, han var vildt med at tumle. Han elskede det højt. Og når jeg tænker på ham og vores tumleri, så bliver jeg meget, meget, meget kærligt indstillet. Og der er ikke tale om nogen former for voldsomhed, eller voldsomtagning, eller klæben, eller noget som helst af den ej. Overhovedet ikke. Jeg elskede manden til det sidste, på trods af alle hans fejl. Det gik fint. Og lige nøjagtigt den bil, eller den del af vores samliv, det var perfekt. Det var opvasken, der gav problemer, og de sure sokker. Det var ikke det. Og hvis så frem til fald, altså nu er det jo ikke noget problem, altså. Hvis der absolut skal dyrkes et eller andet, så er det jo et behov, jeg forsøger på at fremtvinge. Altså, tanken strejfer, men det er jo fordi kroppen har sagt, så er det altså min tur, du. Det er derfor, det er behovet, som melder sig, og når ja, altså, hvorfor går man rundt og være ham og frustreret, hvis man lige ved hjælp af en indlagter eller noget andet kærligt kan hjælpe sig selv ud af frustrationen? Hvorfor ikke? Jeg kan godt sige min, det, jeg tror om det, men jeg ved ikke, om det vil hjælpe nogen. Nej. Men altså, der var ikke tale om, at du ikke skulle have lov om. Nej. Ja. Men det er noget, Mathias har talt om. Jeg tænker, at al den her tale om seksualitet og samleje og sådan noget, det hører jo til dyreriget. Altså, det er jo så længe vi er halvt af dyr, at vi har den der seksualitet, samleje, orgasme, hvor vi får et glimt af det kosmiske sus. Det får vi jo bare i små glimt. Ja. Så længe vi er halvt. Men det vil jo blive mere af den slags, ja. Og det lyset kommer jo åbne, så bliver større. Og det der starter med nu, vi starter jo med at have noget tantrasex, altså, ja. Hvor man
flytter energier, mærker energierne, og mænd kan lære at tilbageholde deres udløsning, hvor de får en udløsning på en anden måde, som er et større sus end den rigtige eller den fysiske udløsning. Det er, vi leger jo med at blive mere åndelige tiltrukket af hende. Det kan ikke forklare det. Jo, men det er mange af sådanne positive ting med tanta och erotisk massage och så vidare, att man kommer väck för att det finns andra möjligheter och dejligare möjligheter än kun sallad. Men jag vill kun säga till det att det är gott att männen lär att det ska vara längre tid, men det ska ju inte vara sådant att man aldrig någonsin att männen får ordlösningar, alltså för så blir skrevet det spänningen, men i varje fall så kan det vara en träning och utveckla det ämne som vi ska ha i den framtida sexualiteten. Så det tror jag nog är underligt. Jag är inte säker på att de riktiga tantrikerna uppbygger spänning. Vad säger du? De håller spänning. Vi säger det med tantrikerna, de uppbygger inte spänning, de håller spänningen. Nej, men jag menar, de håller energin över många månader, det är inte något. Jo, men man kan inte ersätta den fysiska ordlösningen med någon ordentlig i det långa löp, men man kan få länge. Ja, vi säger kun om det fysiska här. Vi säger inte om det ordentliga. Det hänger samman. Nej, men alltså, om man inte tillåter sig någonsin att få fysisk ordlösning, så är det inte gott. Ja, det är mycket bra. Det förstår jag. Ja. Men alligevel, jag tror också. Ja. For mig at se, så er vi mennesker mere dyriske, end dyrene er. Der står alverdens ting i aviser og andre steder om sexliv og hvordan man skal få det godt med det. Men når man betragter en tyr, der går sammen med 50 køer, så er den kun samleje den ene gang, hvor konen den vil være gravid. Den ene gang, og de gnider sig op af hinanden, inden de har samleje, og bagefter gnider de sig op af hinanden, og så går de hen og græsser igen. 3 timer efter, så gnider de sig igen, har samleje, gnider sig igen. Og det gør det en 3 gange i løbet af den dag. Og så går det mindst 10 eller 11 måneder, inden de har det sammen igen. Den kan gå derude med dem, dag ud og dag ind, uden at have samleje. Det kan mennesker ikke. Jakob. Ja. Der er meget fokus på, at vi skal leve længe. Ja. Og så plejer jeg at sige, at, og der tror jeg, at det kommer frem til spørgsmålet, så plejer jeg at sige, jamen, det går ikke, at vi alle sammen skal leve 200 år, og så med alle de børn, der bliver sat i verden, så er vi nødt til at holde op med at sætte børn i verden. Nu lyder det som om, hvis vi holder, altså så som jeg hører dig, Inger, at når vi ikke sætter andre partnerskaber, og når vi ikke gør det, så er der ingen børn. Så vil det betyde, at vi faktisk, er det derfor, vi kommer til at leve længere, eller hænger det ikke sammen? Nej, vi skal jo også lære efterhånden at komme in i den fysiska materien via materialisation. Och så är det att människan befinner sig på forskjellige utvecklingsstadier, så när nålen är på väg att förlära äktenskapet, så är det andra människor som ställer följer sig gott till pass och lever i familjevis. Så det vill alltid finnas. Men så kommer i framtiden materialisationen, så vill det bli möjligt att födas på 2 år. Så några vill bli födda genom materialisation och några vill bli födda genom morgonliv. Ja, det förstår jag godt. Jag tänker bara på att så som jag hört dig, så lyder det som om att vi i løbet ganska få generationer kommer till ett ställe hvor vi får mer skiftende partner och forskjellige. Ja, det är den delen av världen, kan man säga. Ja. Alltså, det är måske inte det man ska göra i Afrika och Asien och sådär. Det vill nog leva i äktenskap lite längre. Jeg vil lige sige en ting. Martinus taler jo igen og igen og igen om børnenes, altså det er jo seksualiteten, det er jo gennemgående i hele hans værk. Man taler altid om børnenes tarv, og det taler han rigtig meget om, børnenes tarv. Man kan gøre, hvad man vil med det børnene, og det er børnenes tarv, bottom line. Og så Tage Buk, han fortalte mig engang, at han havde været i Israel, han havde talt om det der med kibbutzerne i Israel, der var meget veludviklet lige efter 2. verdenskrig. Og der havde man jo... Der har de jo
folk får børn der, og så er der nogen, der passer deres børn, men forældrene passer ikke deres egen børn. Mm. Der er nogen, der passer børnene, og, det, og forældrene det er nærmest nogen, de ved godt, det er deres forældre, men det er ikke dem, der nu, de bliver ikke opdraget af forældrene, de har nogle andre nogen. Det var dengang de ægte kommunistiske samfund, der blev etableret, det er faktisk fuldstændig idealistiske. Det er det ikke helt i dag, nu bliver det privatiseret, men dengang var de. Og så siger Martinus, det er jo faktisk den måde, det kommer til at ske på i fremtiden. Og vi kan jo se allerede overgangen i dag, at børn kommer i børnehaver, og de bliver passet mere og mere andre. Men det er jo stadigvæk forældrene, der har forældreansvaret osv. Altså, det er jo den ene, altså, der kommer jo til at ske et stort skred med det der, når seksualiteten forandrer sig. Så bliver alt det med børnenes tarv, det er jo vigtigt, at de bliver passet på jo. Han siger også et sted, der er en hel del forældre i dag, der aldrig burde have været forældre. De egner sig slet ikke til det. Og så det skal man jo også tænke på. Man skal jo gøre sig gode overvejelser, om man overhovedet har evne til at være forældre, hvis man vil sætte forældre i verden. Jeg har jo haft det. Altså jeg kender i hvert fald folk, der direkte har sagt det der. Mine børn interesserer mig overhovedet ikke. Det kan jeg godt sige dig. Ikke en dyt. Og det bliver for, at man skulle lide chok for, når man møder sådan nogle mennesker. Men det har jeg simpelthen, og det var dybt alvorligt ment. De interesserer mig overhovedet ikke. Og dem findes der mig sikkert rigtig, og det var en, der var ærlig nok til at indrømme det. Der er sikkert også rigtig mange, der ikke tør indrømme, at de har det sådan med deres egne børn. Og det skulle jeg var rystet, da jeg hørte det, meldte jo gode miner til slet spil, ikke? Altså, der kommer til at ske enorm forvandling, fordi man skal jo tænke på afkommet hele tiden med det, man går og foretager sig. Man har et ansvar der. Et meget stort ansvar. Ja. Skal vi tage en pause? Skal vi tage en pause til 20 år? Ja.